Det hör du väl på pipet? Ja, jag borde. Så på fel håll nu. Käften du inte. Jag vill säga översidan också. Så firar vi Det det. gör inget när man böjer dem eller? Så. Ja, det gör man. Man sitter fan inte ens. The Fortress. Var det Sam? Säkert. Ja, den sitter. Vänta, jag tittar här för. Filmar du? Jag vill se andra sidan och så där, så har vi den sidan igen. Bra. Så fäster då. Det var inte alls det, jag skojar. Ska vi filma när vi skruvar? Alltså innan tog vi av den före nästa gång. Det var Vilken då? moderkort med. Det ska du göra. Du tar moderkortet först, sen den. Du sätter i den först och sen moderkortet. Det är bra att ni har Men en du tar debatt. av den före moderkort Du är innan. dum i huvudet, jo. Det gjorde jag. Men det är bara för att det kan ju Annars kunde inte jag komma in där med skruvmejseln. Det är klart. Var kunde du inte komma in med skruvmejseln? Jag hade skruvmejseln in här till moderkort innan. Ja, och? Du ska ändå du tar av denna sist. Du tar på den först. Ja, men vi tog av den först innan. Ja, men det är bara för att moderkortet var paj ändå ju. Hade du gjort så på en dag för 30 000? Hade du gjort så på en dag för 30 000? Ja. Då är du neger. Oj då, lite rasist har vi på kamera. Du får klippa bort det du i redigeringen. Ja. Så. Det är lugnt. Sambar bam bam bam. Käften. Ja, den skruven där. Ska vi visa baksidan så? Nej, Ja, visst gör det. Så fattar folk. Den har en baksida. Och den är inte kluven. Pausa den där så länge. Passa. Och nätverk. Och din kuskväg. Så är det lös. Oj, Vad käften då? vi sa det på... Tyst med dig. Du fortsätter filma. Ja. Tar vi nästa. Vadå upp och ner? Du är dum. Kan jag få filma den först? Ja, men du har filmat. Ja, den är filmad. Ja, nu ser du stoppar i den i kisabussarna. Nu tar vi denna. Vad är detta för någonting? Grafikkort nummer 2. Grafikkort nummer 7. Skitrevligt. Det var en siffra som fick man komedi. Så, släppa. Jag tror när man vet hur man sätter det in i det. Jag gillar S-autokoder mycket bättre. Mycket mindre. Hur små är den? Jättesmå. Alltså, Du känner strömkabeln. så inte börja några steg. Vad är det jag menar? Fan, jag ska vara uppe. Jag fattar inte igen. Käften David.